Välkomna till TechSixty allihopa, och idag så tänkte jag visa hur processen funkar när vi visar, kan säga, mot en ny kund, men också hur vi utbildar på en kort tid nya användare, kan säga, som kanske ett bolag har, kan säga, över en längre tid, men ny personal kommer till. Vi har något vi kallar för, kan säga, quick start, en övergripande process för ny personal. Tittar vi på just hur vi introducerar, kan säga, så ni som har, kan säga, nu som sitter med i forumet här, kanske har personal internt som inte är riktigt, kan säga, riktiga, kan säga, användare. Ni kanske har personal som inte har gått en utbildning i, kan säga. Det är framförallt detta vi brukar rikta oss till när vi visar det här hjulet, som vi kallar det för internt hos oss. Vi börjar med att ni ser att det är 3 timmars indelat i 3 sektioner. Jag kommer täcka första timmen idag, där vi ska gå igenom egentligen bara väldigt övergripande, om kan sägas, grundfunktioner. Vi börjar alltid med en introduktion. Det är den vi har nu. Jag pratar igenom de syfte och mål man har med team 1. Och framförallt vad man har för syfte och mål i sin helhet med den här, kan säga, quickstart. Det är att få en övergripande överblick av, kan säga, och kunna fatta ett beslut att dels investera, kan säga, visvis, men också kanske beslutet ska vara att kanske gå ytterligare en mer djupgående utbildning efter att man har gått den här, om man redan har, kan säga, som ni har i chattrummet här. Vi börjar med team 1, navigering, distribution av agenter, sätta agenten i arbete, och den timmen går ut på att lära sig logga in i systemet, få se hur navigeringen fungerar, men en viktig komponent är att ge en hemläxa, att faktiskt skjuta ut agenter efter den första timmen till befintliga enheter som man har. Dels kan vara internt på kontoret, men kan också vara en kund som man skickar ut det till. Och efter det så visar vi hur inventering och logghantering och agentens meny funkar i just, kan säga, agenten. Och lämnar av det till nästa möte. Så vi börjar med en kort genomgång om navigeringen i, kan säga. Navigeringen består av, låt oss säga, 4 delar, kan man uttrycka det som. I, kan säga, till vänster har vi ju en funktionslista där man kan lätt klicka på valfri funktion som expanderar till, ja, tar man agent så visas all inställning och möjligheter man kan göra med agenten till vänster. Väldigt basic, det går snabbt för en tekniker att lära sig detta, att snabbt öppna olika moduler. Och icke-tekniker också, måste jag tillägga. Även säljpersonal och andra människor som behöver komma åt, kan säga, förstå lätt menyn, hur den funkar. Nästa grej är själva indelningen här uppe. Ni ser att vi har machine groups. Jag går tillbaka till agentvyn igen, agentstatus. Ni ser machine groups och ni ser view här uppe. Och även en machine ID tillgänglig här. Den här bar här uppe är konstant synlig, kan jag säga. Och det är ett sätt för att filtrera maskiner som finns inne i systemet. Låt oss säga att i det här fallet nu då titta på vilka maskingrupper man har. Så kan man skapa hur många maskingrupper man vill. En maskingrupp är inte kopplad till ett Active Directory på något sätt. Det är någonting ni själva skapar. Det är en enorm fördel att ni kan flexibelt skapa egna maskingrupper. Ni ser också att man kan skapa maskingrupper som är längre. Låt oss säga att vi har 3 nivåer. Ni har möjlighet att kunna skapa en underkatalog, kanske, eller undergrupp på exempelvis upstream.office.geografisk indelning, om man så vill. När man väljer någon av dessa grupper så visar sig de maskiner som finns i den gruppen, och här har vi 27 stycken. Skulle jag visa hela systemet, alla grupper, då ökar antalet maskiner synliga här. Väldigt enkelt att klicka och navigera på det sättet.
Jag brukar också ge tips när vi pratar om utvärderingen, framförallt att här står alltid show machines som 10 som standard. Välj 100 direkt. Det sparas till nästa gång ni loggar in så ni aldrig mer undrar vart alla maskinerna tar vägen. Kan visa hur det ser ut som standard. Så här ser det ut. Ni har 10 stycken här och ni får då välja flikvis och söka upp dem på det här sättet. Det är inte effektivt. Så välj 100 och det kommer alltid stanna på 100 till nästa gång ni loggar på. Till höger om maskingrupperna så har vi vyer. Vyer gör det möjligt för er att sortera maskiner efter vad det är för inventering. Vad inventeringen säger oss om maskinen. Det kan vara hårdvara, mjukvara, det kan vara chassityp, det kan vara program som installerat. Det kan vara om det saknar en viss Microsoft patch eller ej. Det går att göra en hel uppsjö med olika typer av vyer. Och vi har ju under vårt Upstream Power Pack en hel del best practices tillgängliga där att bara ladda ner och importera. Jag brukar gå igenom vyerna som finns och ta ett par exempel. Jag kanske vill se alla som är av typen servrar i vår organisation. Just den här Machine Group Office, Upstream Office. Jag kanske vill visa alla som är av typen HP bärbar i organisationen. Kanske vill visa alla som är av, som har någon form av mjukvara. Kanske alla som är under Adobe Reader 9.3. I det här fallet så kommer det inte bli någon. För att vi har alla uppdaterat de maskinerna. Kanske det fräscha upp den vyn också eventuellt här till 10. Så funkar det med maskingrupper och vyer. Vyerna och maskingrupperna jobbar tillsammans. Ni kan exempelvis visa alla i hela organisationen, allas Apple-datorer, exempelvis. De här vyerna kan man när som helst skapa nya. Det finns en editor till höger om vyerna här att klicka på. Ni kan där öppna en nytt fönster för att editera en befintlig vy eller att skapa en helt ny vy och kalla den till vad ni vill. Och som ni ser så finns det en uppsjö med olika värden att fylla i. Det kan vara multipla värden i detta fall. Vi kan ta exempelvis alla som är av typen Windows XP som har Kaseyas antivirus. Exempelvis. Nästa sak att förmedla är vad som finns upp till höger här. Roller och scopes. Vi brukar förklara roller och scopes likt att roller är någonting som bestämmer vad man får se här i menyn i Kaseya. Roller gör det möjligt för att skapa flera nivåer för era tekniker och säljpersonal och även tredjepartsleverantörer om det så finns. Men även kunder så att ni kan sätta upp en helt samma miljö men olika roller. Det betyder att om en kund loggar på kanske de bara ser en viss utvald funktion i listan här. Kanske bara kunna se infocenter, eventuellt kunna fjärrstyra en server eller liknande och sånt. Så det är roller. Rollerna skapas under system och user roles. Här kan man skapa hur många roller man själv vill. Vi har ett antal förslag här som ni ser där man kan dela in olika roller efter vad de har för typ av behov de personerna som loggar på. Frågor, välkomna att bara skjuta ut i questions-formuläret så ska jag svara på dem så fort jag kan. Jag tittar på den formuläret då och då medan jag kör. Nästa sak är scopes. Vi har scopes till höger om roles. Scopes jobbar tillsammans med roles. Och vad en förklaring med scopes är att scopes är vilka maskingrupper vill du se. Vilka maskingrupper och organisationer får du se. Låt oss säga att du har en kund som loggar på. Kunden har bara tillgång till just kanske den här specifika maskingruppen. Och inget annat. När kunden loggar på ser de hela funktionslistan, eventuellt. Men bara sin egen lilla organisation eller maskingrupp.
Ni kan också med hjälp av Scopes bestämma exakt vilka maskiner kunden får se, ner till den nivån att bestämma att kunden bara får se kanske en specifik server när de loggar på, men också kanske internt i bolaget där ni själva jobbar, att styra upp vilka har ansvaret för vad, vilka maskiner ska man kunna se eller ej. Vi har också möjlighet att söka givetvis på maskin-ID, och det här är någonting som alltid ligger resistent. Skulle jag skriva demo här exempelvis, lik detta, så ser ni att nu söker jag bara efter DM, stjärna, och det visas bara demo i maskingruppen Upstream Office med ingen vy. Kom ihåg att den här ligger kvar, så att den får ni se till att rensa till och från, så att inte ni undrar vart alla agenterna tar vägen. Även den här ligger kvar i systemet, så att när man loggar ut och loggar in igen så har vi kvar den maskingrupp man för tillfället tittade på. Värt att tänka på. Det var navigering, det övergripande navigering jag kan säga, hur det funkar just att gräva runt i systemet så att säga. Nästa steg är att börja titta på just agenterna, distribution av agenter. Men innan jag börjar prata just om distribution av agenter så förklarar jag vad en agent är först och främst, för att repetera just agentens beteende. En agent är en mjukvara som installeras på ett operativsystem. Vi stödjer i dagsläget Windows, Linux och Mac. Alla Windows-versioner, 64-bitars eller 32-bitars. Vi stödjer Mac upp till nyaste version. Måste tillägga också att vi stödjer inte äldre Mac, vi stödjer 10.6 och uppåt. Vi stödjer Linux. I vårat fall så är det alla typer av Linux-kärnor hittills vi har testat. Vi har inte testat de mest obskyra givetvis, men vi har testat de mest vanligaste, och det är ju Ubuntu-server. Vi pratar om CentOS, Red Hat Fork. Vi pratar om Fedora i det fallet också. Vi pratar om Novells svar på Linux också, givetvis. Men det finns en hel uppsjö med Linux-varianter. Och på något sätt så brukar de relatera till Ubuntu, Red Hat eller SUSE Linux från Novell. Och på något av dessa sätt så får vi in agenten där. Vi har också givetvis, jag brukar nämna det, vi har också givetvis stöd för mobile devices, Android och iOS. Någonting vi inte fokuserar i själva den här grundgenomgången i systemet. Jag nämner också att det är en agentbaserad lösning. Agentbaserad betyder ju att det är någonting som jag nämnde förut, att installeras lokalt. Men det betyder också att någonting måste kunna kommunicera till Kaseya-servern. För kommunikation kräver vi port 5721 som är standard. Det går att byta givetvis till vilken port man vill. Det är alltid en utgående trafik från klienten. Så varje klient ni ser här kontaktar utgående från sig själv så att säga till Kaseya-servern. Och det är det som gör att den här infrastrukturen man bygger upp är så pass flexibel. Man kan skjuta ut de här agenterna till alla sina kunder, alla sina system inne i sitt företag. Och de ropar hem till Kaseya-servern på den befintliga internetförbindelsen man har, utan krav på att man bygger upp VPN eller något annat typ av infrastrukturförändring. När jag förklarat agenten där så går vi vidare. Och det handlar om att få ut agenten först och främst. Det är ett av de här största uppgifter man har först innan man kan gå vidare. Ut med agent. Och uppgiften som man brukar lämna då till de här deltagarna efter första timmen, det är att få ut ett x antal agenter till internt eller till externt, beroende på hur organisationen ser ut. Så vi börjar med, under agents här så har vi deploy agents. Titta lite närmare på den så har vi en möjlighet här att dels skapa individuella paket. Ett paket i det här fallet är ju den här Kaseya-installern, alltså Kaseya-setup-filen. Och man kan bestämma hur den ska bete sig. Vi kan skjuta ut och installera de här typen av agenter på många olika sätt. Vi brukar prata om fem olika metoder. Jag kan nämna de fem olika metoderna så går vi igenom dem stegvis. Allt från en manuell installation, att man gör det aktivt själv, till att man helt automatiserar installationen via Active Directory om man så vill. Vi har en metod att låta ni som tekniker ladda ner den här
kan jag säga, installationsfilen. Säljare också givetvis kan ha den med på en USB-sticka. Ta med sig till kund och installera den här agenten på valfri maskin. Det är en variant. Ni kan distribuera ut agenten genom att bara markera en valfritt paket. Och ni ser att länken här då blir unik. Och ni kan därefter då skicka länken till slutkunden att klicka på och installera paketet likt detta. Det går utmärkt också. Vi kan lägga det i en klassisk logonskript hos kund. Vi kan exempelvis slänga ner den här installationsfilen under netlogon och låta kunden själv installera. Inte kunden själv installera. Vi kan då givetvis låta Windows Active Directory själv installera om man så vill. Den manuella vägen, den här lilla, den gamla vägen så att säga, att knacka egna batch och CMD-filer. Vi kan också använda något vi kallar för LANwatch, en möjlighet att skanna av nätverket hos kund och få en IP-lista och skjuta ut agenterna baserat på den IP-listan. Sist men inte minst så kan vi givetvis skicka ut den via kundens Active Directory. Och om kunden har Active Directory och maskingrupper eller maskiner i Active Directory så kan vi därifrån utan att vi själva behöver manuellt sätta upp någonting hos kunden skjuta ut agenter när nästa inloggning sker, eller nästa uppstart av datorn sker hos kund. Jag ska visa alla de här metoderna. Den första metoden är ganska självklart. Vi pratar om att helt enkelt bara markera ett paket och klicka på paketet och ladda ner det. Som ni ser så är det en dryga 2 megabyte stor, en liten fil som installeras som system hos kunden eller det interna företagets maskin, dator, operativsystem. Kräver ingen omstart, kräver ingen annan typ av resurs likt .net eller något sånt där. Brukar också poängtera, så det kräver inget förarbete för att få ut agenten. Vi kan skapa paket också. Jag tänker visa hur man skapar paket innan vi går vidare på de andra fyra metoderna så att de faller mer på plats om man har ett paket dedikerat och skapat. Det finns som ser här ett antal paket som vi har själva skapat i en lista och ni kan när som helst skapa ett nytt genom att klicka på den knappen, Create Package. Vi skapar en liten wizard som skapar paketet åt oss. Vi börjar med, det är 7 steg totalt, vi börjar med steg 1, att kalla agenter för någonting. Vi föreslår och rekommenderar att ni behåller computer name. Agenten kommer heta vad datorn heter hos kund eller internt. Det spelar ingen roll egentligen att datorn heter något kryptiskt namn. Ni kan faktiskt när som helst efteråt döpa om agenten i Kaseya till vad ni vill under agent och rename. Det påverkar inte datorns namn hos kund på något sätt utan det är bara visuellt hos er. Ni kan alltså ha ett mera pedagogiskt namn om ni vill internt på maskinen. Det går utmärkt. Steg 2. Vi kan gå till och välja vilken grupp vi vill att datorn ska checka in i första gången den ropar hem till Kaseya. Det är ganska så smart att bygga upp en struktur där man har åtminstone ett paket per kund. Så att ett paket per kund gör det lätt för er att distribuera ut det här till just slutkunderna. Så jag väljer att agentpaketet jag ska få ut nu kommer lägga in sig på upstream.office. Jag går på nästa. Nummer 3. Den är ganska viktig. Här kan vi välja att markera paketet som en tyst installation, silent install. Vi ser alltså inte när programmet exekveras i form av någon dialogruta. Det kan vara skönt när man skjuter ut paketet sen att det blir en osynlig distribution som inte stör slutanvändaren. Jag brukar också tipsa om att vi har switch definitions tillgängliga här. De ger er tips och råd om andra typer av switchar som finns tillgängliga. Och jag rekommenderar faktiskt en switch som vi direkt kan använda utan att påverka paketet nämnvärt. Det är /J/Jakob. Använd gärna den så slipper ni att paketet installeras i Windows startprogram. Eller programmeny rättare sagt. Ni slipper alltså se
paketet synligt där. Som bara kan förvirra i onödan. Så jag skriver slash Jakob som en extra switch. Nästa steg är någonting som vi sakta glider ifrån. Det här är någonting som jag har levt länge. Det kallas för mallar. Vi behöver inte i dagsläget kopiera någon mall. För vi har något vi kallar för policy manager. Och ni kommer få se i de andra sessionerna framöver hur policy manager funkar. Det betyder att vi kan bestämma vilka typer av settings agenten har när den checkar in. Från och med när den checkar in och framåt sett. Vilka övervakningsrutiner som ska sättas upp, patch management, skript på kö, vad det må vara som Kaseya kan schemalägga till agenten, kan vi skapa en policy på. Så nummer 4 här, just den här mallhanteringen, är någonting som vi inte tar upp. Vi väljer alltså att inte kopiera någon inställning från någon agent överhuvudtaget. Nummer 5. Vi väljer operativ. För all del. Det finns en automatisk igenkänningsmetod där vilket operativsystem man kör. Men jag rekommenderar fortfarande att kör det operativet ni vill ha. Om ni har flera operativ hos kund, välj då att göra ett paket per operativ. Det är alltid bäst. Nummer 6. Ni kan binda en installation. Ni kan binda en användare till installationen. Det betyder att ni själva väljer vilken user paketet installeras som. Nämnvärt är att det kommer inte installeras som den usern och köra sen som den usern. Sen det är bara just installationen. Vem har tillträde att installera paketet på datorn? Det kommer fortfarande vara system account som man kan säga kör under sen efter installationen är färdig. Men praktiskt skulle kunna vara att ni skickar ut ett paket till en kund. Exempelvis att ni ger en länk till en kund likt detta. Låt kunden få paketet, klicka på det, exekvera det. Men de själva inte lokala administratörer. Det är fullt möjligt. Så ni kan få ett paket utskickat till en kund som sitter kanske obekväm till i skogen någonstans och jobbar. Och ni kan få in paketet utan att för den skull fjärrstyra maskinen. De bara klickar på det rakt av. Så det är ett jättebra tips. Det finns tillgängligt i alla fall. Jag kommer namnge det här till Tech60-demo, Windows. Ni kan om ni vill skapa paket per operativ, men i vårat fall när vi pratar om policy manager nu så spelar det faktiskt ingen roll. Ni kan gott och väl ha ett paket per operativ, men givetvis per kund också då, så att det checkar in i rätt maskingrupp direkt utan att behöva flytta dem från den klassiska slaskgruppen som finns i systemet, unnamed. En beskrivning. Alltid bra att beskriva saker. Det är alltid skönt att ha en beskrivning så man slipper tänka på vad var det här nu gjorde igen. Likt detta. Och save. Nu dyker det upp här, men det är fortfarande bara jag som ser paketet. Jag som tekniker, jag som administratör kan säga. Jag vill dela med mig av detta, då väljer jag bara att ta share. Och lägga till de resurser som ni vill att de ska, som ska se paketet. Kan ta first line helpdesk ska ha rätt att kunna se paketet lite detta. Det finns också en möjlighet att bara bocka i en liten checkbox likt detta. Ni ser då att klickar jag på den del.asp så kommer en lista vara tillgänglig i den här statiska URLen. Den här statiska URLen kan ni när som helst bara gå in på via webben. Som ni ser så har vi ett antal paket färdiga här som är statiskt uppmappade synligt. Här ser man rekommendationen just i den här biten är kanske att ha ett standardpaket synligt. Kanske inte alla likt detta, utan ha ett standardpaket som för all del kanske installeras och lägger sig under en slaskgrupp likt detta, unnamed.root, som ni själva då kan låta vem som helst klicka på, alltså era slutkunder och även era personal kanske som är ute hos kund eller nykundsbesök. Och kunna lägga in agenten på det sättet. Så det är ett bra tips. Det finns tillgängligt. Bara
att checka i. Men för all del, ni behöver inte kanske publicera alla era agenter som finns hos alla era kunder. För alla ser det offentligt i det här fallet. Tänk på det. Okej, nu har vi skapat ett paket och jag har beskrivit den första metoden att få ut, första och andra metoden att få ut ett paket. Det var ju att manuellt installera själv eller att låta kunden installera själv. Den tredje metoden tänker jag inte gå in på här, men det vet ni att det finns. Man kan som sagt skapa ett enkel batch-fil och installera paketet via normal, bara en global policy i kundens Active Directory. Eller en mer traditionell batch-installation. Vi ska visa de andra metoderna, de två som är kvar. LANwatch och de två delarna i LANwatch. Agent, LANwatch. Går vi till agent, LANwatch så kan vi se att de maskiner vi har hos kund. Låt oss ponera att vi har alla servrar kan vi ta och titta på först. Det kanske är mest logiskt i det här fallet. Alla servrar som finns hos kund. Låt en server agera som en domänscanner för kunden. Jag kan ta exemplet här. Jag schemalägger en LANwatch, en klassisk IP-ping-funktion i kundens nät. Och ni ser här att det här nätet föreslår den i och med att inventeringen och den maskinen säger oss att det här nätet gäller. Det är en klassisk scheduler. Ni känner igen det här i Windows-temat, att Windows-termerna, att vi har once, minutes, hourly, daily. Man skulle helt enkelt kunna sätta upp en rutin att låt oss testa kundens nätverk. Framförallt i uppstartsperioden hos en ny kund eller så kan man scanna av nätet, exempelvis var tredje timme. Då kör vi den och den scannar av var tredje timme. Som ni ser nu så ligger jobbet pending och kommer att starta medan vi tittar på det här under tiden. Vi har två nivåer här. Ni ser att den här maskinen här är inte en domänkontrollant medan den här är det. Och fördelen med att ha en domänkontrollant som en LANwatch är att man får med dels en IP-lista likt detta. Där man ser IP-adresserna och även då vilken vendor som är kopplad till IP-adresserna, vilket gör det lätt för att kunna se vad det är för prylar som finns hos kunden. Märk väl att det här är bara en enkel ping. Det är ju inte en map för frågan mer att den klassar vilken tjänst som rullar på maskinen, utan en enkel ping men ändå en väldigt snabb inventering av kundens nätverk. Framförallt om man schemalägger själva LANwatch att ske kanske återkommande flera gånger per dag, så får man ganska bra bild över kundens nätverk, låt oss säga på en vecka, när nya maskiner kommer till hela tiden. Sakta växer listan med maskiner. Baserat på den listan nu då så kan vi på den fjärde metoden skjuta ut agenter. Skjuta ut agenter i form av att pusha ut agenter, mycket likt den klassiska sysinternals-produkten, den här PC-execute. Som egentligen pushar ett kommando till en Windows-maskin som lokal admin. Exempelvis att exekvera en viss fil, gör det här och det här via command line. Och vi använder samma typ av metod kan man uttrycka det som. Så att när vi ska skicka ut ett paket till en arbetsstation så gör vi det genom att markera maskinen i sig. Vi ser att de som lyser rött här är maskiner som inte har en agent. Fel att vala mig, en Netgear går inte skjuta ut på. Vi har full coverage på alla våra maskiner ser jag, så att jag kan ta, ja, den här, en virtuell Windows, det går utmärkt. Den har alltså inte agenten på sig. Och den kan vi gott och väl skicka ut på genom att markera admin. Först domain och ett adminkonto. Nu hittar jag på ett fiktigt konto här. Och ett lösenord. Vad som händer nu är att när vi skickar den här på install nu så kommer den att försöka pusha ut
agenten på en specifik IP-port på den maskinen. Det är port 445, den klassiska file share, printer sharing port. Traditionellt sett i Windows 7 så är den stängd om man inte själv har öppnat och aktiverat fildelning och printerutdelning. Tänk på det. Den här metoden funkar, men inte alltid. Det beror ju helt på Windows-operativets uppsättning, hur de är uppsatta i miljön. Nästa metod är att gå direkt mot kundens Active Directory. Och här kan vi se att den här miljön är ju väldigt liten, vår demomiljö, men det är gott nog för att visa hur det funkar. Resultatet av vår LANwatch vi gjorde precis nyss, vi etablerade ju LANwatch på den här maskinen. Den gjorde en enkel ping och den gjorde också en Active Directory Harvest. Den sökte efter tillgängliga resurser i Active Directory hos kunden. Drog ner det i Kaseya, så vi har den tillgänglig här. View AD Computers, vi ser här snabbt att okej, här har vi två maskiner tillgängliga. Låt oss då markera en valfri maskin och installera paketet, valfritt paket på den genom att bara markera och välja Install AD Policy. Nu har vi gjort en metod, den här metoden vi gjorde nu är helt och hållet oberoende av vart vi befinner oss. Vi kan göra den här metoden på kontoret istället för att vara hos kund. Vad som händer är att den kommer lägga en machine policy kopplat till att distribuera ut en Kaseya-agent på kundens Active Directory. Och ni kan se den policyn om ni bara söker efter Kaseya i kundens Active Directory så hittar ni den. När den väl är installerad så kommer ni kunna se att den finns tillgänglig i form av att ni ser maskinnamnet synligt här istället. Skulle det vara så att ni har hundratals maskinkonton och alla markeras för installation och inget händer på 50% av de konton, kanske på 3 månader eller ännu lägre tid, kanske 1 månad, då kan vi förvänta oss att de 50% av konton aldrig kommer att få agenten, för de finns inte kvar. Allt för ofta så behöver man städa kunders Active Directory för att nya maskiner som kommer till, gamla som kopplas bort, det ligger alltså gamla konton och skräpar. Utmärkt inventering, klart och tydligt vilka maskinkonton som finns. Vi har en sjätte metod som jag sällan brukar använda och beskriva i de här quick start sessionerna. Vi helt enkelt kan sätta samma rutin som vi gjorde med AD Computers fast på en användare. Sällan vi ser att vi har behov av det. Det är maskinerna vi vill åt, inte användarna själva. Flyttar de runt på maskin så är det fortfarande maskiner vi vill åt. Okej, det var den sessionen. Distribution av agent. Jag brukar repetera här också, säga att vi har 5 metoder. Push, manuell, installation. Allt ifrån att man skickar ut till kunden till att man har med sig agenten. Till att man automatiserar hela processen och skjuter ut via Active Directory. Bra. Nästa steg i sessionen är att vi sätter agenten i arbete. Och med det menar vi att... Nu fick jag en fråga här. Finns det något sätt att få in agenten i en sysprepad image? Ja, det finns faktiskt metoder att göra det. Vi kan, i och med att sysprep i allmänhet brukar kräva att man har ett MSI-paket, så finns det sätt att konvertera agenten till MSI. Vi kan ta det som en support ärende om ni vill. Okej, vi går vidare. Sätt agenten i arbete är nästa steg. Och då går vi igenom inventeringen, hur den funkar. Vi går igenom loggar, vi går igenom agentmenyn. Allt det här är visuellt och övergripande. Nu ser inte ni där på min dator, men vad som indikerar att en agent är på plats, det är att vi har en liten Kaseya-ikon här nere och den syns tyvärr inte just nu, den är bortskuren från själva inspelningen. Men ni känner ju till den här lilla blå K-symbolen som syns. Och möjligheten i den absoluta fördelen i Kaseya är att man kan ju faktiskt dels välja att den ska synas eller ej. Men man kan också sätta upp en egen ikon på den så att den inte
behöver vara kan säga. För hela idén om man tittar på en service providers synvinkel på det här och är även intern IT-firma också givetvis, så handlar det om att det här ska bli ett verktyg som användarna ser att ni finns där för att hjälpa dem. De ska alltså vara klickbart, man kan klicka på agenten och få hjälp helt enkelt. Och då är det alltid trevligt om agenten har en egen liten ikon. Den typen av inställning finns under system och under site customization. System site customization. Där har vi en flik som heter agent icons. Här kan vi ladda upp valfria ikoner. Och det finns en uppsjö med bra shareware och gratisprogram för att skapa ikoner. Jag kan lägga upp en länk till en av dem på Tech60 sen så att ni ser vilka program man kan använda. Den jag lägger upp är den jag brukar använda för att den är riktigt smidig faktiskt. När vi går vidare med agenten. Vi har möjlighet att styra agentens beteende. Som vi nämnde förut så kan agenten synas eller ej. Och det gör vi enkelt genom att gå in på Agent och välja Agent Menu. Allt det vi gör nu går givetvis att skapa policies på. Så vi visar bara just varför man kan sätta det här. Men vi kommer inte sätta någonting där. Vi kommer alltså använda policies i sista sessionen. Knyter ihop allt det här med just hur de olika inställningarna är kopplade till en policy. Vi nämner inte policy i första sessionen, vi visar inte policy i första sessionen. Vi fokuserar bara på att få ut agenter, navigera runt systemet grundmässigt och sätta agenten i arbete. Det är det viktiga. Men här finns en möjlighet att slå av menyn eller slå på menyn och välja olika visuella värden i menyn. Det var agentens meny. Nästa grej som kan säga agenten är som direkt kommer att hända på kundens maskin är att saker och ting börjar loggas kassejamässigt. Log history, så kallad kassejagentens log. Här kan vi välja hur pass ofta, rättare sagt hur pass länge vi vill spara agentloggarna. Och ni ser de olika agentloggarna här synliga. Ni har configuration changes, network statistics, agent procedures logs, alarm logs, monitor action, syslogs och agent uptime. Som ni ser så kan man välja ett värde hur länge man ska spara dessa och det betyder att hur länge sparar vi dem innan vi arkiverar dem? Så i vårt fall så har vi 14 dagar tills de arkiveras och sparas undan, bort från databasen. Vi har också en möjlighet att sätta ett standardvärde på hur länge vi ska spara en övervakningslogg. Och det är ett sätt för det att det finns i databasen tillgängligt 30 dagar som standard i det fallet. Vi har också någonting vi diskuterar från scratch innan vi går vidare är att vi kan samla in. Det här är ju kan jag säga agentens loggar, det är ju inte relaterat till operativet Windows. Men vi har också möjlighet att direkt etablera en metod för att samla in alla eventloggar från Windows, valfria eventloggar. Varför vi nämner det här? Det här skulle kanske svaret kunna vara att okej, det kan vi göra på en policy, men så är inte fallet just nu, utan kommande version har den med, men i dagsläget är det den enda settings som inte går att skapa en policy på just nu. Så därför brukar vi nämna att eventlogg ska vi samla in på alla maskiner vi skjuter ut. Och generellt, normalt sett, så brukar man välja att samla in application, security och systems, kanske då error warnings, men även i vissa fall, beroende på situation, information, om man så vill. Varför vi gör detta i första sessionen, det är för att vi kan rapportera på allt detta i tredje sessionen och visa error warnings, sånt som har hänt i eventlogg över tid, även trend på detta rapportmässigt. Väldigt intressant. Det kan bli väldigt intressant just för er att få se hur miljön funkar hos en kund med eventuella event errors. Så därför väljer vi att visa det här från början. Och sen handlar det om att sätta agenten i arbete i form av inventering. Det är sista pucken i första sessionen.
Under fliken audit har vi tillgång till inventeringen, och vad agenten gör när den checkar in mot kassaja första gången, det är en så kallad baseline inventory. Den gör en grundinventering av maskinen. Den kommer rassla på disken en stund, visst i all ära. Den kommer jobba lite med att mäta av alla dessa VMI-värden som finns i maskinen. Vi pratar om hårdvara, mjukvara, installerade applikationer, vissa, till viss del vissa licenser också. Så att den malar på, och första gången man skjuter ut en agent får ni räkna med att all data ploppar inte upp direkt, utan det lägger sig på kö, och ni kanske kan få vänta allt ifrån 1 till 10 minuter eller mer, beroende på volym på installation, tills all information är på plats. Men när väl all information är på plats i form av inventering då, så kommer det schemaläggas en återkommande senaste förändring inventering. Och den schemaläggs direkt efter när agenten checkar in, direkt 24 timmar plus, så kommer den schemaläggas återkommande per dag. Det är någonting som är standard, kan jag säga. Det går givetvis om man vill ändra den resursen så att ni kan själv schemalägga en inventering att ske antingen oftare eller mer sällan. Det är valfritt. Men just en gång per dygn, det är bra nog för att ha koll på alla förändringar som sker på en maskin. Vad vi brukar visa också som summering är att vi har 3 saker vi brukar visa här. Framförallt system information. Vi har möjlighet här att få information om manufacturer, system version. Och som ni ser så alla typer av manufacturers finns ju populerade i Windows VMI. Ni ser att det här är en virtuell maskin med tanke på att manufacturer är VMware. Men jag kan ta en mera fysisk maskin istället som ett exempel. Då ser vi att det här är en Apple. Men också att vi har vanliga workstations i Windows, att det här är en Lenovo. Också värt att nämna att vissa, kan se om vi kan ta HP. Vissa tillverkare har en länk etablerad där. Så klickar man på länken så kommer man till dess support. I det här fallet så kommer man till Lenovo, och där kan man snabbt knacka in sin lilla serienyckel man har tillgänglig. Och den finns ju som sagt i kassaja här. Det är oftast system serienummer likt detta. Och i vissa fall på HP och lite sådana typer av system så länkar den även in direkt mot exakt mot vilken version det är. Dell tror jag har en ganska så... Det beror på hur webbsidan är konfigurerad på respektive manufacturer. Jag tror Dell också direkt visar vilken asset det är och hur lång tid garantin är kvar. Vi har även tillgång till network information. Allt det där man inte vill fråga slutanvändaren. Vad har du för IP-adress? Den frågan existerar inte, kan jag säga. Vi har möjlighet att titta på något. Det här brukar vi oftast säga direkt att det finns. Det är väldigt viktigt för kunderna att förstå. Custom fields gör det fruktansvärt lätt för att skapa egna fält. Många av våra kassakunder använder det här väldigt frekvent och bygger sakta men säkert ut inventeringen med mer värden än vad traditionellt VMI kan hämta. Som ni ser här så har vi själva valt att populera det här med ett antal egna fält. Värt att nämna är att de här fälten är inte manuellt handknackade. Man kan givetvis göra om man vill. Man kan ha ett assetnummer, kanske ett avtalsnummer mot en maskin som man knackar in manuellt. Helt okej. Men de här, just de här specifika värdena är inte manuellt installerade. De är någonting som sker via en kassaja agent procedure. Någonting som vi går igenom i tredje sista timmen. Vi har möjlighet att titta på alla exekverbara filer i systemen. Det kan bli väldigt intensivt när man tittar på just hur många exe-filer man har. Men det är därför det är bra. Det fenomenala just i den här situationen är att man kan spåra dels applikation och versionsnummer, men också vart den finns i form av directory path. Kanske vill man verifiera att det finns en fil hos alla kunder i en viss mapp, och då kan man med hjälp av kassaja snabbt hitta om det finns eller ej. Det här är också direkt kopplat till inventeringen, så det kan man ju använda filter om man så vill. Man kan alltså filtrera om filen finns eller ej väldigt effektivt. Jag visar Add Remove Programs på en valfri maskin.
Och säger oftast här att det här är ju vad maskinen har installerat på sin Windows-burk och det registreras ju i registret och här finns då programmens namn och men också en möjlighet att köra en uninstall string som man snabbt kan skapa en procedure på om man vill för att få bort programmet. Det här är per maskin vi tittar på nu och givetvis så har vi möjlighet att göra en rapport på detta. Jag brukar flika in att under Infocenter så har vi tillgång att skapa rapporter och jag kan mycket väl visa en bara en exempel på en aggregate table för att visa att det går att skapa rapporter på inventeringens grundläggande information men också kanske avancerat vilka mjukvaror man har. Här har jag valt en rapport som visar bara ett antal valda delar i själva tabellerna i databasen. Där brukar vi lämna av faktiskt och då har det cirka en timme gått med ett antal frågor kanske och jag kommer köra den här sessionen lite. Det blir tre stycken på rad där vi går igenom de här nu över sommarperioden. Vi kör lite back to the basics som sagt över sommaren här. Tack så mycket för tiden. Och vi möts igen om 2 veckor där vi går igenom del 2. Och då kommer vi hantera Live Connect och Microsoft Patch Management. Tackar!